Hej vloggen! Nu står vi här ute i Suburbia och väntar på Nathalie Odén. Kolla! Finns inte någonstans. Stötthus! Bus! Marklundsgatan! Han vinkar! Bulle! Bulle och valfri liten kaffe 20 kronor och nördpris cirka 27 kronor. Lägg till 5 kronor och få valfri stor kaffe till Österbullen och nördpris cirka 32 kronor. Hej gumman! Där kommer en nappa! Kom igen nu. Nej men seriöst, jag vill ha mat. Jag vill ha spaghetti. Jag vill ha bilkärl. Jag var på spåret. Gå på spåret. Kan man gå? Charlotte var så lugn ifall det kom en spår. Men jag bara slängde mig framför och jag bara slängde sig. Skulle jag hoppa i? Det kom blod på mig. Jaha, nå skryt. Stila dig. Stila. Men jag skulle. Om jag hoppar efter skulle jag. Nu kom spårvagnen. Så att jag skulle hoppa. Charlotte sa du att jag skulle hoppa efter då? Får man en stöt då? Får man en stöt om man står på spåret? Nej. Det är om man hänger i en sån där. Hallå älskling! Vi åker åt fel håll. Ja fast det är inte samma. Jo fan vad vi ska gå dit. Hallå här killen är en ovanlig smal också. Alltså inte hon. Utan hon där wow när bild. Jag tror att du ska säga wow när min. Usch vad fan. När min. Nej! Vad fan? Alltså det finns inget svara. Alltså det finns inget typ av inte sånt där. Då det går ju fast att det är något. Annars kan man inte ha taxi. Det brukar jag svara. Det är väldigt. Man kommer inte bli våldtäkt. Nej, nej då. Man får, jag blir stakad utanför McDonalds. Åh! Gud vad gott med på fritt med ditt. Var det inte bort? Han bara kom och sånade. Men jag kan också spela på honom. Vi går asmånga bussar där. Såhär underifrån. Men då ska jag överifrån eller typ vi går bil. Ja. Nej, något. På humör för det här.